Jag hatar det här, så det är det värsta av det här. Jävla företag. Alltså, egentligen är det så här. För att jobba på ett sånt här ställe, VD:n ska egentligen komma hit en person den varje morgon. Och skaka hand med en och tacka en för att man kommer på jobbet. Bara man går in i verket ska de ha 500 extra. Jag hatar. Så jävla, åh, om det bara kunde brinna ner. Någon eller någonting byggde det här för länge sedan. Jag undrar om de är kvar. Jämfört med alla de där nere som riskerar sina liv är du bara en nolla. Tufft det här. Men ja, man får jobba, känna fram och gå på lite grann. Jag ska köra en till te och han är jävligt förbannad. Fy fan, jävla sommarjobbare. Dra åt helvete. Här gör man sitt jobb och fan försöka få fram skänkar. Kommer och skäller på mig att man inte kör fram skänkarna till. Vad är det för jävla ställe? Far åt helvete. Oh, fan. Det är hopplöst det här. Vilket jävligt helvete. Så andra sidan är schyssta kompisar, förutom Christian, och han har förstått inte från Christian. Jag vet inte, dålig musik spelar han också. Nu äter vi! Skål på det! Skål! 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 Jag hade längtat så mycket efter slutet på en sommar någon gång som jag gör just nu.
kärna just det. Hoppas jag med. Nu får du gå ut och jobba. Men jag har inte sitt jobb som man ska. En annan får slipa det utav helvete. Ja. Men jag har inte sitt jobb som man ska. En annan får slipa det utav helvete. En annan får slipa det utav helvete. Tror om jag ska gå och slå sönder Christians cykel kanske. Jävla lång lås, vet du. Jag har kört igen rör igen, vet du. Andra gången idag. Jag vet inte om man ska gråta. Jävla. Har aldrig slutat ro. För efter allt vårt slit väntar Sverige. Fast jag inget kan förstå, så finns det tid för skratt när vi skickas hem igen. Känner vibration från polisbilen. Plötsligt är man inlåst i en cell igen. Jag är fångad av en gränsvakt, tack så fan. Jäveln kunde hindra mig, för jag fastnade i taggen. Fångad av en gränsvakt, tack så fan. Här finns bara polisen och det plan som väntar hemåt sen. Har du kört igen i på bordet där? Verk 1 igen.
en stor jävla, ett stort jävla tefat låg mitt i. Så en dag blir det stopp i maskinen. Grabbarna tar en paus. De fikar lite och snackar medan de väntar. Men då kommer befälet med ordet att de måste skingra sig. Men hon som blir kvar vid sitt kaffe, ingenjör säger. Då kom befälet fram och kastade Olsson i golvet. Då tyckte ni skiten för Olsson börjar bli farligt. För när de inte kan ta en grabb på ett annat sätt, så försöker de ta hans stolthet. Enligt reglementet är det förbjudet att dricka kaffe i grupp. Det är förbjudet att sitta och dricka, ni måste stå upp. De gick på honom med reglementet, men Olsson han sa till slut: far åt helvete med era regler. Ha! Men Olsson var inte rädd, han gick inte att knäcka. Ingen kunde ta från hans värdighet, så han drog upp sin kniv och sa till ingenjör: jag ska skära strupen av dig din jävel, jag ska släppa luften nu. Han död! Han! Ja, jag gick ut för att rensa hål idag. Så kom jag bort till gruppen då och så... den jävla hålslagaren drog iväg åt fel håll. Han hittar fan i distansen där jävla. Han är ny och sådär, men vad fan han... han gör ju för fan fel hela jävla tiden. Ja, så, jag vet inte. Ja, det fanns inga hål där, så det brann för mig bara och... jag vet inte, det är väl... det är mycket värmen i verket och... sådär, men... ja... jag har kastat ut skopa. Ja, genom fönstret då. Kasta rätt ut ur verket. Ja, vissa säger att man kan få sparken och där, men... jag menar, det var ju bara en ruta som gick och... ja, det var ju bara en ruta som gick då. Ja, jag... sen så, jag menar, det är ingen som vet att det var jag. Vem ska veta att det var jag? Så att... tjena! Är det bara att ta en låda här? Ja, visst! Twist! Hallå! Jag beställde kalsoner med lök. Spaghetti polan fes in i sitt kök. But I love pizza. Can you understand? I love pizza. Baby, slip my hand. I love pizza, yeah. Lika gärna gör en inbakad. Ja, vad gott. Ja. Nej, bara gå in och sätta sig. Ja, jag vet. Det är dåligt då. Det är mitt fel. De andra. Oxidfaran. Slåjärn. Ola, ska slå ihjäl. Ja, så slår jag i princip allihopa. Jävla bil!
skulle jag backa bakåt. Ja. Då tryckte jag på, och då var vi liksom så här. Ja. Och då tryckte jag på oxidläge och så tryckte jag igång på gasen. Då hoppade jag hem. Vad har ni för tiden när ni går hem på fredag? Ja, ja det är ju halv. Halv vad? Halv åtta. Nej, halv nio. Ja. Ja, man skulle ju köra lite mer så, men alltså det var så stressigt fast. Så, ja, men det var inte meningen att smita alltså så, utan jag hade tänkt att stå. Det var ju dumt av mig att det var en olycka. Det var inte så. Då är det någon jävla nisse som har varit där och snott trucken och använt den som badskänk. Jag blir så jävla förbannad. Jag planterar den där jäveln i sandlådan. Sen när den jävla chefjäveln och harvet, han springer bara surra och gnäller hela jävla tiden. Ja, inte ett rätt tal han är. Tyvärr så får man inte rösta ut han, men det är ju så, vissa ska ju gå ograverade genom den där jävla skiten. Men. Det är så. Hej då. Jag har kört igen pipen! Har du kört igen pipen? Ja. Sven! Stäng av maskin! Hör du Ingmar Bergman? Det där blir ju inget bra. Jag köpte en liten tablettfask innan. Men man fick inte göra. Jag var tvungen att hämta. Ja, bara få kolla i kassan. Ja. Fick så, nöt 500. Jävla hoppare där. Jävla lika. Tryck in hela. Ja, nej. Ska du backa ut ur garaget där så
Ja. Det var lite tajt. Det stod tre tapptruckar så... Jag tänkte fan... Jag backar jävligt försiktigt så känner jag när jag börjar ta emot. Jag tog emot lite grann. Så bara smälte till. Så låg röret där och... Ja fan, då var ju ändå skadan skedd så... Då drog jag. Ha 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 ha